Då ska vi förenkla det här uttrycket så alla termer ska multipliceras med det här. Så det är väl bara att sätta igång här då. 7 gånger 12, vad är det? 7 gånger 10, det är 70. 7 gånger 2, det är 14. Så 70 plus 14, det är 84. x gånger x, x upphöjt till 2 y upphöjt till 5, y upphöjt till 3, det blir y upphöjt till 8. Plus 7 gånger 4, 28x, y upphöjt till 6. Minustecken före nästa parentes, då är det bara att ta bort parentesen och byta tecken. Så det blir minus 28x, y upphöjt till 6. Minus minus, det blir plus, så plus 3 här då. Och sen ser jag då 28 x upphöjt till 6 minus 28 x y upphöjt till 6. De här två de tar ut varandra. Så kvar får jag då 84 stycken x upphöjt till 2 y upphöjt till 8 adderat med 3.